Hej och god eftermiddag, säger jag från Jönköpings godsbangård, där jag börjar min tur idag. Ska köra tåg 45:30 härifrån till Skandiahamnen i Göteborg. Där ska jag lämna vagnarna, köra loket till lokstallet på Sävenäs. Och sen blir det nattsömn. Sen ska jag köra tillbaka samma vagnar imorgon. Så ser den här turen ut. Om ni är nya här, jag heter Thomas. Jag är lokförare, kör godståg. Välkomna hit. Ja, nu ska jag gå in och ta ut körorder, säkerhetsorder. Få uppgiften på tåget, längd och vikt och sånt. Och komma iväg här i 4 härifrån, klockan är 2:45 nu. Det är gott om tid. Då kör vi! Hittat in i tåget. Så fram papperna som jag skrivit där med. Och där har vi körorder. Jag har tåg 45:30 idag. Fredag eftermiddag. 11 mars. 340 meter långt och 421 ton. Ganska kort och väldigt lätt. Det här är tåget för dagen. Här är det 2:11:34. Det är väl hälften av vagnarna är väl lastade ungefär. Det som ska förberedas är förberett. ATC:n inmatad, tågnummer inmatad, telefon. Varför vi matar in tågnumret i loktelefonen är för att det är det numret som tågklärjaren ringer. Han vill prata med oss. Slår han bara tågnumret så kommer den direkt till rätt tåg. Därför är det viktigt att det ska vara inmatat i telefon. Säkerhetsgreppet är kontrollerat, alltså att det fungerar som det ska. Med pedalen som vi måste hålla ner och kvittera med när vi kör. Så att inte tåget ska nödbromsa. Den är kontrollerat och klart. Bromsprov är klart. Loket är klargjort. Den vänliga växlaren här i Jönköping har redan gjort i ordning när jag kom hit. Så annars ligger det faktiskt på mig att klargöra loket och växla ut det på vagnarna. Men det står redan klart och färdigt och bromsprovat. Och bara hoppa in och åka. Tackar vi för. Så nu ska jag bara göra en K-rapport, rapportera att jag är klar att åka, och sen ska jag ringa till tågklärjaren och säga också att jag vill åka. Din K-rapport är mottagen. Thank you.
Så där. Nu har jag kopplat av vagnarna här. Ska vi bara åka bort och vända. Så vi får loket i andra änden. Innan det är fortsatt färd mot Göteborg. Den ska pumpas upp i vagnarna. Jag kan göra bromsprov. ATC:n är inmatad i den här änden. Jag har bytt tågnummer. Ni heter inte 4530 längre utan 4531. Varför då? Hör jag att ni frågar kör. Det är nämligen så att i Sverige har vi jämna tågnummer. Tåg som går norrut och ojämna tågnummer är södergående tåg. Och det är ju så att jag körde norrut från Jönköping till Falköping. Så det heter jag 4530. Men nu när jag vänder här i Falköping och åker till Göteborg, då åker jag faktiskt söderut igen. Och då får jag ha ett udda tågnummer. Så då heter jag 4531. Så är det.
Nej, bra att lämna. Lämna vagnarna i Skandiahamnen. Fick loket till stall i Sävenäs. Gick till hotellet. Nu är jag här. Nu bor jag idag. Precis käkat lite. Så blir det sömn. Och sen är det nya tag vid 20 över 8 i morgon bitti. Då tar jag ett lok i stallet i Sävenäs och åker ner till Skandiahamnen och hämtar mina vagnar igen. Som då är omlastade. Kör tillbaka till Jönköping. Så det blir same same, but tvärtom. Så nu ska jag ta och sova. Så godnatt! Stallet Sävenäs. Ska ta RD2 1082. Klart för avgång. Jag har skrivit ner uppgifterna. De hämtar vi i en app i telefonen för till. Om man inte får en lista här. 340 meter idag igen. 486 ton. Det är lätt och bra ton det här. Så nu är det bara att göra en klarrapport. Och ringa tågklareraren och säga att vi är klara för avgång. Då får vi.
Jag har fått stanna till på ett ställe som heter Allgudsgården. Mellan Allingsås och Vårgårda. Det är trafikstopp längre fram för att det är ett tåg som har fått ett varmgångslarm. Jag måste stanna och kontrollera det. Så jag fick stå här i Allgudsgården så länge. Så jag passar på att gå ut och sträcka lite på benen. Jag var ute i god tid så jag ligger nästan en timme tidigt enligt tidtabellen. Så förhoppningsvis ska jag komma hem i tid i vilket fall som helst. Ja, då är rundgången klar i Falköping. Den här timmens försprång hade jag försvunnit när jag skulle åka härifrån på min rätta avgångstid som är om en 12 minuter. Men det är sånt som händer. Man kan inte vara tidig jämt, även om det är gött. Så sitter den och väntar. Allting är förberett och klart. Och bromsprovet är färdigt. Och sådär. Så det är bara att avvakta innan jag får rulla vidare mot Jönköping. Jag har några möten på vägen också. Det ska vara Jönköping 13.24, så det är en och en halv timme. Så är det, men det ska nog gå bra. Loket är parkerat, vagnarna står där borta. Och jag ska sätta mig i min bil
åka hem. Så är det nya tåg i morgon kväll. 22 någonting börjar jag jobba. Och jag tackar som vanligt så hjärtligt för att ni tittar. Och så ses vi i en video längre fram. Ha det så bra!